Ja, framtidens internet. Det är roligt det. Vi lever ju mitt i det också. Jag har en bild på gammal infrastruktur och jag tänker nog att för att vi ska kunna prata om framtidens infrastruktur så blir det mycket bilder på den befintliga infrastrukturen. Flygplanen och telefonerna och järnvägarna. Det är också en del av vårt samhällsbygge som har präglat mycket av 1900-talet. Och vem är då jag? Jag heter Anna Kelle. Sedan 1993 så har jag jobbat med teknik i framkant och hur det har mött samhällsutvecklingen. Jag har varit med och sett hur högskolor har försökt möta de övergångar som finns kopplat till näringsliv och kultur på tidigt 90-tal. Utvärderat hur IT i skolan ska kunna främja en ny slags pedagogik. Kört en liten resa i dotcom-världen och sett hur vi också ska kunna göra nya pengar på framtiden. Sedan dess tidigt 2000-tal jobbat med det offentliga Sveriges utmaningar med ny teknik och det nya mötet med medborgarna. Först med portalen forskning.se och sen med moderniseringen av statsförvaltningen, bland annat då de nationella portalerna sverige.se och lagrummet.se. Och också utifrån regeringens direktiv, hur ska vi möta framtidens utmaningar i samhällsbygget? Hur ska statsförvaltningen och den kommunala förvaltningen faktiskt vara redo? Och idag, sedan drygt ett år tillbaka, så jobbar jag som konsult och det betyder att jag gör ungefär precis samma sak som jag gjort de senaste 20 åren fast i en liten ny kappa. Och det här med att lyfta blicken då. Det här är lite roligt därför att jag brukar tänka det, jag bor i Strängnäs så jag åker tåg till Stockholm. Och på den här tågresan så möter verkligen den där gamla infrastrukturen, den här nya infrastrukturen. I tunneln mellan Södertälje och Flemingsberg, där dör det på två ställen. Det beror på lite grann hur fort de åker, för åker de tillräckligt fort så lyckas jag hålla uppkopplingen på mitt 3G just där i tunneln. Och sen också i skogen i Nykvarn så finns det ett brott. Och sen så har vi ett annat brott och det är att SJ inte håller tiderna och tågen aldrig kommer fram i tid. Men jag möter den här gamla och nya infrastrukturen på min tågresa rätt ofta. Framtidens internet då? Kommer vi prata om internet om 20 år? Varför pratar vi om internet? Vi pratar inte så jättemycket ändå om telefoni och flygplan och järnvägar utan när de inte funkar. Och nu när vi behöver modernisera dem och den infrastrukturen inte riktigt håller längre, det måste uppdateras. Men framtidens internet, är internet som begrepp så himla viktigt? Eller håller det på att bli en så stor del och en så inkorporerad del av våra liv att vi inte ens kommer prata om det? Och vad pratar vi om då? Det tycker jag är en intressant fråga. Det är så lätt att vi bara fokuserar på det här begreppet. Jag måste säga att jag tycker det var så roligt med Jans bok. Jag ser inte var du sitter, Jan. Det måste vara någonstans där bak. För en sak som Jan skrev var att han har följt ordens betydelse. Och det brukar jag säga ibland när jag beskriver gjort de senaste 20 åren. Jag brukar säga att jag har jobbat med semantik. För de ord vi sätter på den utveckling vi är i säger ju väldigt mycket om hur vi förmår oss förhålla oss till den utvecklingen. Så därför är det också intressant att, varför pratar vi om framtidens internet idag? Vad är det vi pratar om 20 år? Framtidens känsloliv, vad vet jag? Det kanske är helt andra saker som är viktiga för oss. Och det jag tänkte prata lite om är information. För mig är internet väldigt mycket information och för mig är information det som bygger framtidens samhälle. Och jag tycker att de här sakerna hänger ihop. Jag tittar mycket på det offentliga och behovet av att hantera den här kedjan av information. Både i ett affärssammanhang och utifrån ett medborgarperspektiv. Jag vet inte hur ni upplever det men jag själv känner mig som, jag vet inte om jag känner mig som master eller slave över all min vardagliga information. Men mycket av mitt liv och min relation till det offentliga går ut på att hantera bitar av information. Och att hålla de här kedjorna intakta, fungerande, rättssäkra och samstämmiga. Och vem är det som då äger och styr den här informationen? Idag så tror jag att vi är ganska överens om att ja, men jag äger den här och den äger den. Men det här håller på att luckras upp. Vi har nya affärsmodeller. Och det här kommer vi förhålla oss till allt mer framåt. Vem äger informationen? Vem styr den? Hur ser den här kedjan av information ut?
Så jag tänkte prata lite om det jag brukar prata om. Jag jobbar med e-förvaltning och det handlar om organisationsutveckling, ny kompetens hos personalen, hur vi får IT och verksamhet att fungera tillsammans. Och då brukar jag ha den här bilden med mig när jag beskriver varför har vi e-förvaltning idag? Varför har vi det begreppet? Vad ska det katalysera fram för slags förändring? På 90-talet trodde vi att IT i skolan skulle katalysera fram en ny sorts pedagogik. Det var ju så vi beskrev. Vi har fått datorer. Då kan lärarna jobba på ett nytt sätt. Det blev inte riktigt så, men det är en annan diskussion. Och det här är de självklara rationella motiv som vi brukar prata om med den samhällsutveckling vi har. Ja, vi har en pensionspuckel. Vi har en förändrad ekonomi. Vi har förändrade krav från ny arbetskraft. Färre ska göra mer för mindre pengar i det offentliga. Vi har också strömning av att samhället ska vara tillgängligt, öppet. Jag vill kunna ta del av saker. Jag vill kunna dela med mig. Vi har en omvärld som förändras. Men jag brukar prata om det som står allra längst ner. Informationssamhället kräver andra råvaror. Och jag brukar uppehålla mig ganska mycket kring det. Därför att det är just det som är framtidens internet för mig. Det är det bygge av ett nytt samhälle som bygger på information. Som leder till innovationer och tjänsteutveckling. Och det här ser jag i offentlig sektors stora utmaning. Att förhålla sig till den här informationen. Det är ju vad seminariet i eftermiddag kommer handla om. Med öppna data. Vad ska offentlig sektor göra? Vad ska marknaden göra? Vad kan jag komma åt som privatperson, som medborgare? Vem ska ansvara för vad? Hur ska den här kedjan av information se ut? Vem bygger? Vem äger? Vem driver? Och vem ansvarar? Så det jag ser är att det vi kommer behöva göra är att titta också på den maktförskjutning som sker. För internet, det är ju både den här kontexten och verkligheten som flera av er beskrev här innan som vi lever i. Men det är också förutsättningen för det här nya samhället. Och vad händer i framtidens internetsamhälle när vi har andra informationsflöden? När vi kommunicerar på nya sätt. Tror ni att en bypräst från 1700-talet, en folkskolelärare från 1800-talet, en kommunaltjänsteman från 1990 skulle känna igen sig i myndigheternas kommunikation med medborgarna på Facebook-sidorna? Det var lite mer uppifrån och ner förut. Vi håller på att komma mer i en jämvikt. Vem styr, vem äger, vem ansvarar? Vems flöde av information är det vi pratar om? Och vems makt är det? Vem är det som utövar makt över vem? Och ska vi byta bild. Och för mig är det här det är en fråga om demokrati. Och jag säger emot Jan. Jag använder Jan mycket. Men du skrev om e-demokrati i din bok. Jag måste säga att jag bryr mig väldigt lite om e-demokrati. E-t är ju bara en katalysator. Det vi kommer att prata om 5 år, inte nu men om 5 år, är allt mer om demokrati. Vi är ju uppväxta med demokrati och demokratibegreppet. Vi vet ju vad det står för. Men vad är demokrati i framtidens samhälle? När vi har förändrade kedjor av information, och information, glöm inte det, det är den viktigaste råvaran. Ni kommer ihåg de gamla råvarorna, hur försköt de maktbalansen i samhället? Hur försköt träet och stålet maktbalansen i samhället? Hur förskjuter information maktbalansen i samhället? Vad betyder det för demokrati? Är det lika viktigt för mig om 20 år, vem som vinner valet vart fjärde år? Kommer mitt liv verkligen var så påverkat av det som sker utifrån politikens ramar och villkor? Eller kommer det finnas andra saker som är viktigare för hur mitt liv levs? Och var ansvar och möjligheter finns? Jag tror ju att svaret är att vi har en förändring på gång där. Och vem kommer jag då ha direktlina till? Den gamla telefonen. Men vem ska jag ringa? Är det Ghostbusters eller? Det är en ganska stor förändring i vem som gör vad med vem i samhället som vi är på väg till. Och vi är vana vid våra gamla direktlinjer.
Nu ska jag inte dra en parallell till SOS Alarm bara för det, men det sker en förändring över vem som ger service och vem som ansvarar. Och där är framtidens internet en absolut nyckelfaktor. Och en sak som vi skulle kunna prata om här också är ju sårbarheten. Den mjuka och den hårda infrastrukturen. Den mjuka infrastrukturen med den kunskap vi har i samhället. Den hårda med de funktioner vi har kopplat till system. När vi börjar förändra informationskedjorna, och jag tycker det är positivt. Men jag ser också att vi ibland inte riktigt överblickar hela konsekvensen av det sårbara samhälle vi också bygger upp. Och en sak kring det här med att blicka framåt. Det kräver ju att vi är innovativa och kreativa. Jag vet inte vad ni brukar tänka när ni ska hitta på någonting nytt. Ibland gör man det under stark stress, men en grundförutsättning, precis som när det gäller konstnärligt arbete, brukar vara att man har en sorts verklighetsuppfattning, en sorts trygghet, en sorts stabilitet och en känsla av här och nu, var vi är. Och jag tror, och det var lite det vi pratade om här i inledningen till det här seminariet med Kristina och Pernilla, att deras drivkraft för att sätta samman det här var ju att det behövs ett samtal. Behöver hitta en bas för att ta oss vidare. Och det samtalet behöver vara innovativt och kreativt. Och var är vi då idag? Om vi ska ta avstamp från dagen till framtidens internet om 20 år. Vad är vi idag? Tycker ni att ni har en bra uppfattning om vilka ni är idag som samhällsmedborgare i förhållande till offentliga, vad ni tycker att offentliga står för, vilka affärsmodeller som rör både det offentliga och det privata livet och vad er användning av internet egentligen står för. Vad är det för er? Jag har inte en klar bild. Jag är väldigt mycket i en malström, en väldigt lycklig malström. Jag har väldigt roligt och det är väldigt fantastiskt och jag tycker det är väldigt mycket som är bra. Men jag tycker inte att jag kan säga att jag ser riktigt det samhälle jag lever i. Och det skulle jag önska att vi kunde göra lite mer. Så därför tycker jag att det här initiativet och det här samtalet är bra. För det är ju egentligen bara i samtalet för att kunna sätta den här tryggheten och den här kontexten som gör att vi kan vara innovativa och kreativa tillsammans. Så jag skulle vilja att vi tittade allt mer på vad är behoven, vad är användningen, vad är rädslorna, vad är viljorna i samhället idag. Skulle ju en vän av ordning säga att men vem styr? Ingen styr ju, internet växer fram organiskt. Ja, det är klart att det gör. Men all organisk tillväxt är ju också en del. Det är ju summan av delarna och vi är de delarna. Så det samtal vi för och de frågor vi ställer och de behov vi fångar och hur vi väljer att använda orden och hur vi väljer att sammanfatta saker är också en del av att påverka den organiska tillväxten som ju internet väldigt mycket kan beskrivas ha varit. Nu är det ju väldigt lätt att också säga att ja, en sån organisk tillväxt kanske vi inte kommer ha, för att vi kommer, det mjuka internet möter det hårda samhället. Vi kommer behöva se mer på affärsmodeller, säkerhet, robusthet, rättigheter, kopplat också såklart till demokrati. Så det är stora utmaningar. Men jag skulle önska att vi satte lite mer ord och jobbade lite mer med behovsfångsten. Och jag tänker nog att det är roligt för att den här publiken är ju faktiskt inte purung. Men det gör ju att jag ser ett och annat bekant ansikte. Och en och annan av er har ju varit med när det begav sig när vi gjorde samhällsutredningar. Och jag tänker stå här 2012 och vara så himla töntig och tråkig och säga att
gud vad jag skulle önska att vi faktiskt, jag är lite inne på guffspår, tog en filosofisk diskussion, vad är meningen med livet? Men jag skulle önska att vi hade en samhällsutredning, en riktig sån, igen, en stor, som tittade på konsekvenser och behov och möjligheter. Att vi satte ner foten nu, de närmsta åren, och faktiskt sa, vad är det för samhälle vi lever i? Och hur rustar vi oss för de möjligheter och utmaningar som finns? Vad är demokrati i Sverige idag? Och jag menar inte en ny demokratiutredning, men jag menar verkligen en samhällsutredning. En hjälp till oss alla att sätta ord på det samhälle vi lever i. För jag tycker inte att vi har de orden. Och har vi inte de orden, då har vi ganska taskigt underlag för att diskutera vad som händer om 20 år. Och speciellt när hela den kontext och hela den verklighet vi ska hantera är någonting så rackigt som internet. För internet är ju också ett jäkligt rackigt bygge. Det är inte alltid någon att hålla i handen. Det finns säkerhetsbrister och det finns stabilitetsbrister och så vidare. Så hur lever vi samhällsmedborgare? Och det är mer än bara hur det offentliga förhåller sig. Det är mer än bara hur öppna data ska smörja en marknad. Det är mer än rättssäkerhet och ansvarsutövande. Det är väldigt mycket också. Många av de filosofiska frågorna som Guff var inne och mycket kopplat till det som Anna pratar om. De mobila plattformarna. Hela det spannet. Så jag vet inte om någon kommer älska mig för det, men jag gillar ju vår statsapparat, jag gillar våra utredningar, jag gillar de möjligheter det ger att sätta den gemensamma vokabulären på var vi är och också öppna upp för vart vi ska. Hur ligger jag till i tid nu då? Ja, avrundat. Ja, jag har avrundat, så det var ju bra. Ja. Tack så jättemycket, Anna. Ja, tack.